det som har gjort att jag hamnat här? Alltså jag har fått säga fuck jag inte så många gånger till mig själv för att kunna spela in den här filmen. Alltså på något sätt man är så rädd för att andra ska tro att man är något för att man berättar om sig själv. Jag skiter i det. Jag älskar att höra om andra människors erfarenheter. Vad det är som har lett dem dit de är idag. Vad var det för beslut de tog som visade sig vara avgörande. Och då tänker jag att det tänker jag dela med mig av idag. För det var nämligen så att jag började i januari med att hamna på Expressens lista 30 mäktigaste under 30 år. Det var ju såklart väldigt kul. Jag blev överraskad ska jag säga. Vad är det som har gjort att jag hamnat här? Ja, det tänkte jag lite gå igenom här med er och göra en liten annorlunda film. Då jag har köpt lunch med mig så jag tänkte att jag skulle käka. Och nu har jag lyckats publicera 27 filmer. Ja, då kände jag så här, det är dags för en liten presentation av mig och kunna dela med mig lite av mina erfarenheter. Vi kör igång helt enkelt tycker jag. Ooh, poke bowl. Alltså så. Driving through days and nights. Så himla härlig. Vi tar det från början. Nej, inte riktigt så. Hur min start började för att hamna där jag är just nu. Det skulle jag säga är 2011 när jag satte ett nyårslöfte. Jag skulle testa att så här, bli medlem och aktiv i CUF, Centerpartiets ungdomsförbund. Och jag kände liksom ett driv för att förändra och göra samhället bättre. Jag såg massa olika förbättringspotential. Det var det nyårslöften jag skrev och det har jag gjort väldigt länge. Och då var det så här, men jag ska testa det här nu. Och så gjorde jag det och så blev jag fast. Några år senare så blev jag uppmuntrad till att ställa upp som vice förbundsordförande. Och nu blir det liksom fast forward några år. Jag minns att jag var jätteosäker på liksom om jag ville det och om min kapacitet räckte till det. Förtroendevald på liksom riksplan. Körde på det. Den rollen att vara vice förbundsordförande för CUF, då jag både först var ansvarig för kommunikation och sen var jag ansvarig för organisation. Och jag utvecklades så sjukt mycket på den tiden. Så ledaregenskaperna, det är de har jag liksom lärt mig därifrån. Att motivera folk, både att hålla den här gnistan, motivationen uppe, men också få saker till gjorda. Man kan ju vara engagerad på flera olika sätt, men att engagera sig och att faktiskt lägga ner väldigt mycket tid gratis utan att få någonting mer än nya vänner, lärdomar, förtroende, ja allt det där. Jag skulle verkligen säga att, alltså, att jag valde att engagera mig, det var verkligen ett viktigt beslut. Ett annat beslut i livet var att jag valde att flytta till Norrköping och plugga på, eller vänta. Norrköping. Alltså jag kan nog inte säga det lika bra längre som när jag kunde bo där. I alla fall, jag flyttade till Norrköping. Pluggade på Linköps universitet, grafisk design och kommunikation. Det gjorde mig liksom redo för att jobba med kommunikation ännu mer. Jag hade mitt politiska intresse på fritiden. Och ett till beslut som jag vävde samman kring den här studietiden, för det var en viktig del av det. Det var att jag valde att starta företag. Så jag valde att starta Selvins AB tillsammans med min kompis Maria. Och det här var stort för oss. Vi tog fram bestickfodral. Under tiden då så vi egentligen utvecklade vår stora produkt som skulle vara en smart matlåda med så här olika fack i. Det skulle vara i keramik tänkte vi först, sen skulle det vara i glas och ja, liksom det skulle vara hållbar och så supersmidig. Jag kände ju det då när man studerade. Jag ville ha med mig sallad och sås, men det var så jobbigt med flera olika lådor och man ville liksom att det skulle ligga i och allt skulle vara så smart. Men det fanns inte riktigt då. Men det var ju också väldigt svårt att tillverka, så att vi höll ju på med det där i typ nästan 2 år. Och samtidigt då så tog vi fram det här bestickfodralet. Det var också en väldigt stor utvecklingsresa att så här, ta fram en produkt och sälja den och allt det där. Det var jättemycket om företagande. Hur svårt det är, men också hur kul det är när man får in de här liksom, att folk köper och det är människor köper som man inte har någon aning om och folk säger att de gillar produkten och man bara wow. Men sen känner man ju själv att det var liksom massa grejer man ville göra bättre. Och jag minns att jag lyssnade på sådana här samtal som man så här, alltså så här, att man startar många företag. Det är få företag som går bra från början och sånt. Men jag var såhär bara, vårt företag ska vara det företaget som går bäst från början. Well, det blev inte riktigt så. Men jag var väldigt taggad faktiskt på att fortsätta driva företaget efter universitetet. Men min kompis Maria flyttade till Paris. Vi liksom valde att dela på företaget. Och sen så flyttade jag till Stockholm för att jag fick ett sommarjobb. Men sen så insåg jag att nej, jag vill skaffa ett jobb först. Ett riktigt jobb! Verkligen inte, det hade varit ett riktigt jobb. Ett jobb där man tjänar pengar kanske.
Det hade tagit lång tid innan vi tjänade pengar i Sylvins, tror jag. Och då kommer vi till det tredje beslutet. Och det var att börja jobba på Centerpartiets riksdagskansli som presssekreterare för liksom alla riksdagsledamöter. Jag hade egentligen tänkt efter universitetet och jag slutade vara vice förbundsordförande för CUF att jag skulle liksom lämna politiken bakom mig och jag fick ett annat jobb. Men så fick jag möjlighet att hoppa på jobbet som presssekreterare där och så kände jag att ja, men det är det här jag vill göra. För det var också valrörelse. Och sen när jag hade jobbat ett år som presssekreterare där så fick jag jobbet som presssekreterare för Annie Lööf. Så istället då för att vara bunden till flera olika riksdagsledamöter så fick jag tjänsten som just Annies presssekreterare. Jag minns att min kompis Elin frågade mig en gång på löptur så här: skulle du vilja vara Annie Lööfs presssekreterare? Nej men gud, det är väl inte möjligt, typ. Det kändes liksom så stort då. Men så öppnade sig möjligheterna, fick jag det jobbet och jag var så otroligt glad och stolt över det. Och det här är ju ett väldigt spännande jobb, att jobba nära Annie Lööf. Och att följa med där det händer. Den här liksom politiska pulsen är väldigt hög. Det kan hända saker och ting när som helst som man behöver agera på. Annie är en väldigt stark ledare och väldigt aktiv i sociala medier och är så här inom digital kommunikation, vilket jag ju tycker är väldigt kul att jobba med. Så det var ju verkligen så här ett stort vägval i livet som har gett, som har gett stor skillnad, som att jag har fått de erfarenheter jag har fått nu av att jobba med Annie i 2 år. Mitt tredje beslut handlar om att jag bestämde mig för att utveckla personlig utveckling. Konstigt delat. Nej men att jag liksom, jag ville bli bättre på det, jag ville liksom djupdyka mer i det och jag ville prata om det. För 2,5 år sedan åkte jag på min första framgångs-kick-off. Jag startade en blogg och det är det, den hette Effektivitetstjejen. Och sen så sände jag mig också för att starta en YouTube-kanal. Så den började jag faktiskt, jag spelade in liksom en första film till den kanalen. If you snooze, you lose. Och vem fan vill vara en förlorare? Sen då så fick jag jobbet som Annie Lööfs presssekreterare och då kände jag att då har jag inte tid med det. Så jag la liksom allt det på hyllan och så för att liksom fullt ut kunna fokusera på jobbet som Annies precis. Jag tror en viktig lärdom från det är att allting har sin tid. Att det kändes lite tråkigt att sluta med bloggen och liksom mina YouTube-idéer då när jag var så här inne på det. Men så fick jag ju den här möjligheten att vara Annies presssekreterare och det kändes som det var ganska hög press där i början. Det är fortfarande mycket jobb, men i början så var det liksom pressen när man var nervös kring allting man gjorde första gången och det tog liksom tid att lära sig. Så att allting behöver inte hända på en samma gång. Och att inte känna sig stressad över det, utan att njuta där man är just nu. Och det är skitsvårt. Det femte beslut som har varit väldigt avgörande för att hamna här jag hamnat är att jag startade min egna YouTube-kanal som ni just nu kollar på. Och att jag också i jobbet utvecklat och hjälper till Annie med sin YouTube-kanal. Kolla in den om ni inte gjort det. Ja men så, 4 timmar senare och partiledardebatten är slut. Ja gott då, nu är det dags för lite kaffe. Jag gjorde en hel del research inför det och lärde mig allt mer om YouTube och då kände jag så här: nej men jag plockar upp min idé om att ha en YouTube-kanal. Jag startade en egen för att lära mig ännu mer om verktyget, allt som är runt omkring det här. För då kommer det hjälpa mig i jobbet, men det kommer också göra att jag har någonting annat att göra på min fritid som inte bara är jobb. Personlig utveckling är verkligen någonting jag tycker är väldigt kul och under tiden som jag inte liksom haft en blogg eller en YouTube så har jag liksom fortsatt utveckla det. Men det känns kul att kunna dela med sig på det här sättet genom en YouTube-kanal till er som lyssnar. Otroligt läskigt att starta den här YouTube-kanalen. Jag är väldigt stolt över att jag vågar ta det steget och att jag fortsätter lägga ut varje vecka. Och jag tror verkligen på kombon att man gör mycket research, men man testar också. Och gillar du det här så prenumerera gärna på kanalen så blir jag väldigt glad. För jag vill ju såklart växa och se vad för möjligheter det kan komma utav det. Och så nu då hamnar jag på listan 30 mäktigaste under 30 år. Jag vill ju inte bli en politiker, men ja, man påverkar ju faktiskt på andra sätt än att just vara en politiker. Opinionsbildare påverkar mycket, företagare påverkar mycket. Och ja, som presssekreterare så påverkar man också. Jag hamnade på plats 27. I beskrivningen så skrev de med just YouTube som en liksom faktor. Dels då att Annie startat YouTube-kanal och sen att jag har en egen YouTube-kanal. Och YouTube är ju ett nytt maktforum kan man ju säga. Influencers har jättemycket makt idag. Som politiker tar plats och det är många olika politiska budskap som finns här på YouTube och sådär. Connecta på ett helt annat sätt än vad man gör genom typ text eller genom liksom en aktuell sändning. Så jag tror ju väldigt mycket på YouTube. Jag hoppas kunna utvecklas ännu mer framöver såklart.
Ja, men det här är lite vad jag är just nu. Så ställ gärna frågor i kommentarsfältet om du undrar någonting. Tack så jättemycket för att du har kollat. Jag uppskattar det jättemycket. Och ja, som sagt, gilla filmen om du gillar lite mer sånt här snackvideos. Då är jag egentligen bara pratare av mig. Och så hörs vi. En ny film varje söndag, som sagt. Hej då!